Det till synes enkla har ofta mycket komplicerade underliggande funktioner. Det visar sig bland annat genom att extremt små förändringar av input kan leda till fullständigt olika utfall, allt annat lika. Politiker, de tror gärna att deras åtgärder på ett eller annat område kommer att ge ett visst förutsägbart resultat. Ibland kan det kanske fungera i någon mån. Men det kan lika gärna och mer troligt gå på något helt annat sätt. Oförutsedda och ofta oönskade konsekvenser kan uppstå på oväntade platser i komplexa system när man petar i något till synes orelaterat någon helt annanstans. Det är lite som att klämma på en vattenfylld ballong. Klämmer man på ett ställe, då sväller den på ett annat. Den som önskar ett visst bestämt utfall måste känna till alla parametrar och besitta all relevant information och dessutom en stor mängd till synes icke-relevant information. Detta för att överhuvudtaget ha en chans att lyckas. Vilket i praktiken är en omöjlighet. Det är därför centralstyrning, totalitära system och detaljplanerade processer tenderar att haverera. Ju mer makten koncentreras, ju mer lägger man alla ägg i en korg. Ju fler single points of failure skapar man och ju mindre stabilt och långsiktigt hållbart blir samhället. I politiken ser man ofta hur makthavarna hoppas kunna lösa olika problem genom att tillföra mer resurser, det vill säga skattepengar. Men trots att man kastar pengar på dem så försvinner problemen inte. De kan till och med bli värre. Ofta gör man fel sak, försöker lösa fel problem och gör det man gör på tok för sent. Ett sätt att hantera saker, det är genom ett lärande samhälle som istället för att fåfängt sträva mot en eller annan dogmatisk utopi utgår från verkligheten och från verkliga förhållanden. Det enda som tycks fungera är spontan ordning. Det kan låta som hokus pokus, men ett verkligt fritt samhälle och en verkligt fri ekonomi tenderar att utvecklas på ett närmast evolutionärt sätt. Om man bygger på erfarenhet, på best practice, på mångfald och på marknadens självreglerande dynamik, då får man som regel det bästa resultatet. I en marknadsekonomi råder samverkan och synergi mellan marknadskrafterna, av vilka medborgarna, som konsumenter, spelar en central roll. Genom våra val och vår efterfrågan styr vi utvecklingen och vi gör det oräkneliga gånger varje dag. Till skillnad från politiken då, där du bara får göra ett val vart fjärde år. Det är inte en slump att länder med en fri ekonomi är överlägsna hårt kontrollerade och styrda system vad gäller att skapa välstånd. Vi behöver öppenhet och ödmjukhet inför samhällets spontana, dynamiska utveckling. Inte arroganta, maktlystna politiker med storhetsvansinne som styr och ställer överallt och alla.